Hej! Jag heter Henrik Jönsson och måndagen den 24 oktober valde Sveriges riksdag under turbulenta former en ny talman. Talmansvalet brukar anses utgöra en prolog till hur regeringsbildningen kommer att se ut, och idag kör jag in en förnuftets krycka i ormboet för att se vad vi kan förvänta oss komma utslingrande ur den här röran. Häng med! Först och främst bör man, oavsett vad politiker själva säger, vara på det klara med att politik till stor del är showbusiness. Valutan man slåss om är röster och kryss, och en skog blöta fingrar tenderar ständigt att uppsträckta i de opinionsmässiga vindarna försöka avgöra om man för dagen ska bete sig statsmannamässigt, vara sträng eller mjuk, arg eller gråtfärdig. Sverige, som är en särpräglad konsensuskultur, tenderar att värdera korrekthet och paternalistisk statsmannamässighet mycket högt. Detta förklarar varför olika partiföreträdare ofta bråkar om vem som egentligen följer praxis på det mest seriöst praxismässiga sätt. Ett exempel på detta är överenskommelsen eller praxis att oppositionen inte ska gå in och pilla ut delar ur en genomröstad budget. Anledningen till detta är att budgeten lätt blir obalanserad om man gör på det sättet, på samma sätt som ett hus lätt blir obalanserat om en konkurrerande byggherre selektivt börjar avlägsna oönskade byggstenar när projektet är i full swing. Praxis är huvudsakligen en chimär som endast gäller så länge det passar, och man uppfinner alltid olika typer av anledningar för att hävda att det i själva verket är någon annan som gör fel när praxis bryts eller utmanas. Ett exempel på detta är när Socialdemokraterna efter att partisympatierna förändrats till deras egen fördel 2013 valde att gå in och bryta loss alliansens femte jobbskatteavdrag. Och detta under förevändningen att det inte var Socialdemokraternas uppgift att lotsa igenom budgeten. Dessutom kreativt framlade att det fanns tidigare enighet om att man skulle göra på det här sättet om resultatet blev att statsfinanserna stärktes. Det hela är naturligtvis flagrant manipulativt och ohederligt. I did it to protect you. Men ur ett machiavellianskt perspektiv djupt beundransvärt. Niccolò Machiavelli, född den 3 maj 1469 i Florens, var en florentinsk författare, filosof, historiker och politiker. Han är framförallt känd för den realpolitiska skriften Fursten. Boken demonstrerar hur ohederliga och grymma härskare i sin amoral bättre klarar att bygga starka stater, vilket enligt Machiavellis mening är gynnsamt för flertalet. En furstes dygd består i hans förmåga att vara flexibel även i moraliska frågor, varför sanningen enbart blir till ett maktmedel. Den machiavellianskt betydligt mindre rutinerade svenska borgerligheten imponerade inte i samma utsträckning när de den 27 september 2014 såg det som sin plikt att just lotsa igenom den socialdemokratiska budgeten och inte ens vågade följa S nyetablerade praxis från 2013 och stoppa det destruktiva förslaget om att göra privata vårdförsäkringar dyrare. Den ängsliga motiveringen för detta märkliga stöd var att en kommande borgerlig minoritetsregering som hämnd skulle kunna paralyseras av socialdemokratiska budgetblockeringar. Förklaringen haltar. För det första så gör socialdemokrater oavsett alltid som de vill. I'm gonna make him an offer he can't refuse. Riksdagens finansutskottschef Mikael Åsell har dessutom tidigare låtit hälsa att regeringens proposition i detta fall inte alls skyddas av budgetregelverket eftersom regeringen redan låtit 2 budgetar passera sedan förslaget lanserades. Önskan att vinna röster genom att följa praxis hänger naturligtvis på kapaciteten att vara auktoritär nog att äga definitionsprivilegiet för vad praxis är. Även i ett konsensusland som Sverige vinner den kamrermässige politiske toffelhjälte av Lilla Fridolf typ. Jag föreslår en kompromiss. Vilken borgerligheten tenderat att försöka spela, inte makten och härligheten. Och i synnerhet inte i evighet. Amen. I det nya parlamentariska läget utmanar således borgerligheten slutligen
likt en darrig och påtagligt personlighetskluven Lilla Fridolf, sin dominanta Selma om talmansposten. Nu ska jag göra det oförnuftigaste jag gjort i hela mitt liv. Nu ska vi herrarna dra åt pipan hela högen. Man nominerade sin egen talman, Andreas Norlén, och dristade sig att inte först fråga Socialdemokraterna om lov. Detta orsakade mycket bestörtning och snart var alla igång och nominerade talrika talmän. Socialdemokraterna nominerade som motdrag Åsa Lindestam, som unikt nog profilerat sig på frågorna demokrati och jämställdhet. Vänsterpartiet nominerade Lotta Jonsson Fornarve, som gick med i Vänsterpartiet redan 1979. En period då Vänsterpartiet, eller som man då hette, Vänsterpartiet kommunisterna, ännu uppbar ekonomiskt stöd från sovjetiska Moskva. Здравствуйте, дорогие юные друзья. Och den dåvarande partiledaren Lars Werner firade sin 40-årsskiva med DDRs partitoppar. Vi är som ett kommunistiskt parti en del av den internationella arbetarrörelsen. Sverigedemokraterna stödde Moderaternas val, som vann talmansposten, och som tack släppte de borgerliga partierna fram Vänsterpartiet och Socialdemokraternas talmän genom att lägga ner sina röster. Detta är på inget sätt att visa ryggrad. Det är samma vekhet som Lilla Fridolf visar inför revisor Skarvik i filmen Lilla Fridolf sticker upp från 1958. Och visa att ni också tänker på firmans framtid. Och er egen. Förlåt mig ett ögonblick. En vankelmodig önskan om att inte behöva associeras med några konkreta beslut överhuvudtaget kommer kommunikativt att bli allt svårare att positionera med floskeln att ta ansvar för Sverige. Regeringsbildningsfrågan, vilken har dryftats dagligen sedan den äldre krita-perioden, har så plötsligt tvingat riksdagspartierna till en smärtsam kollision med verkligheten. De borgerliga partierna vet att ännu ett decemberöverenskommelseliknande beslut kommer att utplåna deras trovärdighet för åratal framåt, och man har alltså inte råd att fortsätta vara bekvämt passiva. Just wait. Coming. En fullständig alliansregering med stöd av Sverigedemokraterna är inte möjlig. Detta på grund av att Centerpartiet och Liberalerna investerat för mycket förtroendekapital i att om det så stod mellan att sänka Sverige ned i det brinnande Gehenna eller att ta en latte macchiato i samma bistro som en sverigedemokrat, vore Gehenna det ansvariga alternativet för rikets framtid. Hell has no better prospect than a good man scorn. Det är även svårt för Centerpartiet och Liberalerna att aktivt ingå i en socialdemokratisk regering, eller ens att ensidigt stötta en sån regering. En sån uppslutning skulle sannolikt göra slut på Liberalerna som riksdagsparti, göra en MP med Centern och suga ännu större antal procentenheter från Socialdemokraterna till Sverigedemokraterna i ren protest mot en regering stödd på fackhatande centerpartister och skattesänkande liberaler. Partierna S, V, MP och C samt L står extremt långt ifrån varandra i de frågor som betyder mest för deras respektive väljare. Och skulle denna konstellation mot bättre vetande ändå landsättas, förslagsvis då under parollen kamikaze-regeringen, Its pilot is part of a new force. The Special Attack Corps. Kamikaze. blir den rimligen det sista samtliga av dem gör. Prioriteringen att göra en sista mandatperiod med SD i fullständig isolation som regeringens överordnade mål framstår rimligen ha begränsat långsiktig attraktionskraft hos väljarkåren. Kvar står möjligheten att formellt slutligen sätta en kula i skallen på det odöda zombie-kreatur alliansen utgjort sedan decemberöverenskommelsen. C och L får då sätta sig på avbytarbänken och släppa fram en M plus KD-regering med stöd av SD genom att lägga ner sina röster så att en sån går igenom med 154 mot 144 mandat. C och L får då möjlighet att utifrån rösta med både Socialdemokraterna och Moderaterna i olika frågor och kan i någon mån åtnjuta en vågmästarroll. Även denna konstellation är vansklig av flera anledningar. Frestelsen för C och L att ändå hoppa i säng med Socialdemokraterna blir rimligen mycket stor. Take me to bed or lose me forever.
Show me the way home! Regeringen blir mycket lättfälld och Moderaterna måste lyckas formulera en trovärdig och på något sätt sammanhängande story om ansvar som legitimerar hur man svängt från att utesluta samarbete med Sverigedemokraterna till att ändå samverka med dem. Slutligen finns det ett perifert engagemang för en S+M-regering. Denna vore rent nominellt roligare om man lyckades få med Centern och tvinga dem att byta namn till Bondedemokraterna. Man skulle då kunna positionera den som världens första renodlade BDSM-regering. Möjligen trumfas denna Kingster-regering endast av den potentiella psykedeliskt liberalnationalistiska LSD-regeringen. Men nu är jag verkligen ute och trippar. För att återknyta till det politiska vurmandet för praxis så blir det slutligen nyval efter 4 så kallade talmansrundor där ingen regering ännu kunnat bildas. Syftet med ett nyval är att låta folket efter ett dylikt misslyckande ompröva maktfördelningen mellan partierna. Detta vet partiföreträdarna, och deras väljarstöd i ett eventuellt kommande val kommer att påverkas av hur de verkligen betett sig i regeringsbildningsförsöken, när de inte längre kan gömma sig bakom floskler och önsketänkande rörande realistiska alternativ. Man har således dubbla motiv. 1. Att uppvisa integritet och trovärdighet i enlighet med vad man före valet lovat. Och 2. Samtidigt en mycket stark motivation att lyckas med en regeringsbildning och undvika risken för ett nyval där man kan komma att straffas opinionsmässigt. Sammanfattningsvis får man konstatera att avstå från att fatta jobbiga beslut oftast är det sämsta beslut man kan fatta. Och om den vuxne i rummet som det i valrörelsen talat så mycket om slutligen visar sig vara Lille Fridolf, underställs sannolikt vuxenhetskriteriet nu efterfrågan på hederliga gamla cojones. Jag heter Henrik Jönsson och jag hoppas innerligt att vi slipper ännu en destruktiv vänsterregering. Har du egna erfarenheter av att bilda eller sitta i regering? Då är jag extra intresserad av att du kontaktar mig för en live-intervju. Jag välkomnar alla respektfulla regeringsbildare. För de av er som gillar mina filmer kan jag hälsa att det gör stor skillnad om ni stöttar mig via Patreon eller Swish. Det finns länkar i videons beskrivning för de av er hjältar som vill medverka till detta. Sprid, dela, prenumerera på min YouTube-kanal. Nu tackar jag för mig och tack för att ni har lyssnat.